Hallå? Mitt namn är Agatha Kristin. Men mina vänner kallar... Eller... Copenhagen Bombay presenterar en detektivhistoria. Nej, men har du verkligen tänkt att du ska fånga min tjuv med något sånt där lek som tjafsar? Den har en kamera i sig. Agatha Kristin är en riktig detektiv. Mitt detektivsinne säger mig att det är någonting med det vinset. Som ska lösa en stor gåta. Man hoppar samtidigt som man rycker i den. Det heter bunnyhop. Jag får liksom en sån där berg-och-dalbana-aktig känsla varje gång jag ser den. Jaha, men ska du inte fånga den där tjuven någon gång? Jo, det är klart jag ska. Jag klurar fortfarande på det. Agatha Kristin jagar sanningen. Men kan hon lita på sin detektivkänsla? Följ med på en nervkittlande jakt när hon försöker lösa det stora mysteriet. Aj! Varför gjorde du så? Agatha, granddetektiven. På bio den 16 februari. Spelet är över, din lilla skummis.